Okej. Kan ni ta bort den? Vad gör du? Du på stegen, Max. What the fuck? Du behöver inte gå ner. Vi var redan tre. Bro! Va? Åh, du skämtar! Vad gör jag? Det är för match som jobbar. Vad gör jag? What the fuck? Vad fan håller han på med? Brolet! Va? Du har inte, va? Två korta. Snabbt upp. Åh, jävlar! Vilka jävla frags! Bra, jag är jättebra skott. Ja, men nej, alltså, nej, du kan inte kniva där! Skämtar du med mig eller? Oh my god! Anton! Oh my god! Ja, gjorde vi det. Backa. Du är så jävla bra. Oh shit, sista var också där. Åh, vad du räddade den här rutan. Ja. Boiler och tapet. Kan jag komma kort? Boiler. Plantar. Jag har sand genom mig. Asså. Alltså vilken jävla runda mot oss. Vilken jävla is. Är det tredje isen idag va? Jävla what the fuck. En kommer upp B, två B. Det är för att hålla alltså. Du, två. Jag är sen där. Ivar. Inte igen. You can't keep getting away with this. Who's man? Anton, håll pushen där så vi vet. Han pushar alltid i hörnen. M1, connecta. Stop sign död. Nice. Är ni Ivy? Är ni fan connector? Smoke, jag kommer. Nej. Oh. Vilket jävla is! What the fuck? Du går och blir korta. Jävlar. Ja, oh, det är party. Alltså, du... Se att jag tog... Fortsätt, Ivan. Games,
Nej! Han är banan. Mange. Ska jag komma där? Tror du det? Kom aldrig. Är det dinkud? Man kanske vänder. Ta lugnt. Sitta banan. Utmana alla tre tillsammans. Jag pushar. Jag pushar. Bra, gammal. Pro.